Bergstrøm. Klart for denne VM-kampen, altså i lett fjærvekt. Mellom disse to herrene. I 2021. Og dette er altså syvende gangen at Nsita, verdens beste, stor suksess som mester. Og har vel vært en av de aller beste i den. Det skulle bli den mann som kanskje skulle ene. Men vi ser så öppnar de i ett våldsamt tempo. Och det var väntat. Båda är mycket. De har väl begge to studerat varandra ganska nöje på förhand. De har bestämt sig för vilken taktik de ska välja. Håller upp herrans tempo. Han blir jobbigt att lyckas hålla det uppe. Klarar av att bestämma. Och kan då någon gripa initiativet och hålla det. Nu kan han också plocka hem rollen lättare. Oj, där blir Kennedy truffet av en vänsterhook. Det är kanske lite... En bra öppning där av Nsita. Kommer segrande ur den här matchen. Ja, det borde finnas en match i förlängningen här. Mellan denna sidan och Patterson. Det kan bli en stor match. Fick man en uavgjort. Han har 22 kamper selvfølgelig. Han har en av disse som er uavgjort. Og det har kommet tidlig i hans karriere mot David Sanchez. Det er på Trudeau den gangen. Det var det stoppet. Vi kan ikke si at han har en uavgjort match heller, denne Kenny McKinney. Gjelle har kommet hit til Sardinien med et stort, stort ting. Ingen som klarer av å ta kommandot over den andre. Nei, begge to er interessert i det, men nå har det på mange måter satt seg litt mer. Det er ikke så vilt som bare følte. Der kommer Kennedy. Han skal nok, som sagt, være vaken på affærs. Men det er også fiss. Medan McKinney alltså kom hem med guldmedaljen från Kronen. Det gjorde han mycket, mycket bra. Och nu har de tagit ut mycket mer avstånd. Vila från de här vilda slagväxlingarna. Det passar McKinney bra att komma ut kartan. Ja, vad ska vi säga? Väldigt, väldigt legitim VM-match detta här. Det är den som är världens absolut bästa i viktklasserna. Nu stormar de upp och gör upp om VM-titeln. Velkommen Sita har vært en veldig suveren mester. Nå skal vi inn i matchen igjen. Så fort han kommer på halvdistans. Ikke den voldsomme tempo på kommandoen så langt. Men Sita merker at han må kjempe tilbake, og det gjør han virkelig. Her kommer en Sita. Kjemper seg tilbake og prøver å komme med. Eller tar det säkra för det osäkra, så går han också på en tung över hans höger. Har fått lite respekt här nu och... Oj, det är flera gånger som han har haft stor succé med. Där traff McKinney en fin höre. Han ligger och lurar med sitt högerslag och gör det mycket, mycket bra. Här ser vi också hur han... Sitta går till kroppen först. Så får McKinney än vad det gör för den sitta. Amerikanska ringaren är återigen fullständigt vild. Vurmar och skriker på sin... Träffar en Sita. Och då träffar Kimi. En härlig slagväxling. Pröver Sita och pressa. Göra någonting som... Kommer fram där då, två fina. Det är ett fantastiskt tempo i matchen. Så kommer det. Ligger hela kroppen bak det slaget. Går han lavt och så traff ganska lavt där. Han har gjort det faktiskt flera gånger. Eller Nsita. Smoger har inte sagt något. Lätta Gostar som bjuder på riktigt, riktigt tuff drabbning. Och det är en stor, stor styrkemätning nu. Det är 55,3 kilo. Men likväl, slagserier träffar hela tiden. Han där lurar med sin rak vänster, rak höger stöt. McKinney. Men han sitter var med som vi såg i det förra skedet och gled undan. För... Det är enormt många slag som blir stått i den matchen där. Hela tiden slagserien som kommer. Kom igen, säger Nsita. Och liker detta tempoet. Att han ska inte stanna på det avståndet. Men han ligger ute på armlängds. Så finns det kanske ett frågetecken i kanten. För det har inte gått upp värre. Han har stört honom allt för mycket.
Det verkar vara under fin kontroll. Ett år som skiljer med under stor. Det gjorde han mot Torg. Och så det är en extremt uppmärksamma match. Får Vasslin in på Øyekrog. Og det er ikke så hele tiden hvordan Sita kommer opp med denne kroken når han bøyer seg ned. Gang! Satsen! Underbar match! Og bjuder på virkelig hår. Mekkeni treffer ikke på långa ner helt med alt han slår. Men av bare den mengd han løser i veien så får han inn en hel del goda press. Ja, men nå er det Sita som har presset i stor del av denne inne runden. Han har prøver å komme tilbake og vet at det går taket nå. Man nærmer seg altså slutten av matchen nå hvis altså den går 12 runder. Så vet Sita at han må kjøre på som bare det. Men Sita har jo grunn til å være desperat nå. Ganske stille i boksearenaen når man er på italiensk grunn. Helt suverent, og taktisk sett så har det handlet om hvem av taktikkene som fungerer best. Og her kommer Sita, svinger til. Amerikanen måtte backa undan, og her kommer enda da sydafrikanen. Nå klarer han faktisk å presse McKinney. Han treffer en fin høyre der, og Kenny McKinney ble litt rystet. Han er rystet. Han er rystet, ja. Han er klart skakket, og han måtte backa. Så stort tempo. Og nå kjører de på begge to, men Sita virker sterkere her nå i slutten av 10. runde. Den verker helt enkelt fysisk den strongere av de två. Og har krafter kvar og vilja. Og ska til varje pris försvara sin VM-titel. Og han gjør det han måste. Her har kravet kommet på honom. Ska du behålla titeln så måste du klara att köra över denna utmanare. Det var han gjør. McKinney är illa ute. Och här var gången. Under kroppen, Sita treffer igjen med en høyre sving, og så går Kenny McKinney til siden. Han går ned, han går ned, han tar rekning helt enkelt. Var det Smoger? Smoger plukker opp rekningen på 4, 5, 6, 7, 8. Og nu er det lett desperat ifrån McKinneys sida. Han holder på at åka dit, og sydafrikanen stormar framåt. Men Sita er på gang. Sita har kommet voldsomt nå de siste par rundene. Skjønner at han må presse på. Han har kjent av at han har legat under på poeng. Og så bra han har hentet opp det her. Fattar ikke at han hadde denne styrken, Steffen. Han ser ut som han var slut for den 3-4 rundesen. Prøver McKinney å komme tilbake, men blir truffet hele tiden nå. Blir presset bakover av den litt mindre bokseren. Litt kortere bokseren, og Sita kjører på så voldsomt. McKinney är illa ute, hela tiden riktigt illa ute, lyckas där träffa, men har mycket, mycket svårt att nu freda sig mot världsmästaren. Nu är alltså Sita så desperat att han kan fort gå på och göra någon fel. Han brukar så mycket kraft, och blir han truffet, nu kommer Kenny McKinney tillbaka, klarar och... Här kommer amerikanen och träffar bra med vänster hand. Och i en våldsam slagväxling så sluggar de ut det här nu. Och att de orkar slugga in i denna elfte rond efter den fruktansvärt tuffa match de har genomgått hela vägen. Det är magnifikt. Och så träffar då en Sita med höger. Och så träffar McKinney klockren med höger hand. Och det här är slut. Det är fullständigt slut. Den kommer aldrig upp ur den här nedslagningen. Och räkningen är på 9. Og Steve Smoker er nesten desperat der han teller over Sita. Og her kommer altså Kenny McKinney tilbake med et slag. Altså man nærmest kan kalle det en lucky punch. Var Sita presset på som det var det hele tiden. Og hadde det hele under kontroll en lang, lang stund. Og så kommer altså Kenny McKinney tilbake med en høyre tue. Som altså telte Sita. Sita ligger fremdeles på kanvassen. Håper at allting er bra. Klockren höger träff var det, och den kom ut ur det blå just när han var på knockoutens brant. Det är otroligt egentligen. Det var en fantastisk utveckling på matchen. När McKinney tog under långa, långa delar av den här kampen kommandot, tog ut som en världsmästare i mellanronderna och var på väg mot VM-titeln uppåt 8, 9, 10 ronden. Och så kom hon som sitter tillbaka. Ja, han kom tillbaka i 10. Kom tillbaka i 9 och 10 runde. Och här i 11 runde var han också gått på gang.
Og hadde ikke dette her skjedd, så hadde han nok mest sannsynlig beholdt sin VM-titel, men han ligger fremdeles på kanvasen. Han må nok ta igjen seg en del. Det var en blanding av slaget og utmattelse som også felte Nsita. Her ser vi reprisen. Vi ser at han presser på som var det Nsita her. Går lav som var det også. Så kommer Kenneth tilbake litt der. Blir han truffet. Vi ser hva som skjer. Som ligger bare han lader med en høyre. En kort høyre. Rett på kjeven. Og vi fryktet jo litt grann dette her. Altså jeg nevnte det at faren med når Nsita presser på slik som han gjorde her i store deler, er at han blir såpass desperat, og han tar sjansen og blir litt åpen, og så kan det fort komme et slik kontraslag ifra en så god bokser som Kennedy McKinney. Kennedy, King McKinney kalles han for, og nu er han King Kung. Han har blivit detta med detta fantastiska slag, och det kommer vi nu att få tala lite grann om framöver. Sita var helt overrasket over det slaget. Han fikk ikke sett det i det hele tatt. Nei, han stormer bare rakt inn, og han får med seg kroppen veldig bra i slaget og slår det rakt igjennom. Han sitter her på siden og ser faktisk ikke slaget som kommer helt ifra siden. Det er altså her inne i McKinney's ringhörna. Han er så trøtt, Och hämtar andan, men ni ser detta goa leende över hans läppar. Nu känns det så härligt skönt. Han vet att han har plockat hem den VM-titel han var ute efter. Och även om han har tömt sin kropp på precis alla krafter för att nå dit, så har han ändå gjort det. Och en sitter uppe på benen. Nu sitter han på stol och gör han där. Han får framåt luta. Kan vi få se honom komma upp här i alla fall. Läkar den här fortfarande hos honom. Och här utropas då Kennedy, the King McKinney, till ny världsmästare i lättvikt. Lätt fjädervikt för allt det där. Hoppar i klassen i onödan. Och tänk dig nu, Stefan. I USA. Bästa amerikanska sändningsteam mot Tracy Harris-Patch. Ja, det blir en stor match i lätt fjärdevikt. Kommer nog en reprise av slaget. Vi kan godt se igen. Kenny böjer sig. Kommer alltså en sitta lite till sidan här och är inte helt med. Ser inte slaget som följer av. Och där kramar de om varann, och så härligt, så härligt, så skönt, så här ska det vara. Och så är det då i alla fall klart, titeln har bytt ägare, de är båda två all right. Det bäddar kanske till och med för en returmatch. En riktigt, riktigt härlig kamp.